Pang i bygget. Det är måndag. Marknaden svajar rejält. Och du tittar på EFN Börslunch. Varmt välkommen. Ja, allt var ju frid och fröjd i fredags. Vi fick en rapport, jobbrapport från USA. Vattnet var lagom varmt, inte för kallt. Allt var perfekt. Men så twittrade Donald Trump söndag eftermiddag kväll, svensk tid. Och så sa det pang. Eller hur, Matilda? Börsras ner 2,2 % i Stockholm, 2,6 om man kollar OMXS30. Ja, det är rött där ute. Och bland förlorarna på Stockholmsbörsen så märks förstås Boliden som för sig handlas utan utdelning idag. Men när det som har bort för detta så är de ändå ner cirka 5 %. Andra förlorare idag är ABB, SKF, Volvo, Atlas, Copco. Och alla bolag i OMXS30 är faktiskt ner. Så det här... känns inte alls bra, eller hur känner ni? Jocke Bornold, Peter Malmqvist. Ja, vad ska man säga? Jag blir ju lite uppspelt såna här dagar. Det ska man inte bli, förlåt. Men det är klart, det är lite roligt när sånt här händer också. Det är det. Men det visar också hur svajigt det är. Det visar också faktiskt att den här uppgången vi har, den är ganska känslig för nyheter. Framförallt Trumps tweet då, kanske, Peter? Ja, alltså, i mitt perspektiv så verkar det här vara en strategi som han nu använder för att bygga upp sitt, så att säga, renommé som inte bara tuff förhandlare utan tuff person i största allmänhet. Och det följer ungefär 2 veckor efter det att han har dragit tillbaka de här frikorten som 8 länder fick då att köpa olja av Iran, som i sin tur då medförde att oljan gick i ett streck från 86 dollar bränt då ner till 50 dollar bara pang, och har dragit ner inflation och allting har blivit jättebra till följd av det då. Nu drog han undan de där 8. Oljan studsar upp på direkten. Nu kommer han med tuffa krav och snabbare. Det här måste gå fortare. Troligtvis har Kina, det här är bara en spekulation, som då är ett av de här 8 länderna som köper väldigt mycket olja av Iran, sagt att nej, vi kommer fortsätta att köpa olja av Iran. Och då går han ut på det här sättet. För det här med Iran är någonting också som är otroligt viktigt, som det verkar. Han har ingen stöttning från något annat land, i princip annat än Israel. Men han går ut och pressar iranierna så in i helsike. Och man ser ju då hur den iranska ekonomin går otroligt mycket sämre nu än för ett år sedan. Så att jag, som jag ser det, det här är en del i hans imagebyggande inför det här amerikanska valet. Hur länge han orkar hålla på med det här, ett bra tag till. Alltså det är nu börskurserna uppe, folk har tjänat pengar och helt plötsligt nu vågar han gå på attack igen och visa vilka liksom cojones han verkligen har. Men det straffar ju övriga börser, Jocke. Hur ska man tänka som investerare här? Nej, men jag tror Peter är helt rätt. Man måste komma ihåg att det finns en ekonomisk bit i det här handelsavtalet. Det finns en bit som är politisk också, som är minst lika viktig för Donald Trump och för många, många andra, inklusive kineserna. Och det har varit väldigt mycket fokus på det ekonomiska. Jag har aldrig tagit för givet att det här löser sig. Det gynnar alla att få till det här. Det här kommer bli en bra deal och så vidare. Men så kommer den här politiska delen in. Och då inser man ju att nej, det är mer saker här än bara ekonomi. Och det där har vi blundat lite för. Och just idag då så får vi väl bita det sura, helt enkelt. Fascinerande att du slänger in Iran i det här. För om man tror att USA och Kina är en komplicerad relation, så har du Iran, Saudi, Israel. Då har du verkligen en glödbädd för explosioner. Kan vi inte bara njuta av det här långa tweetet som ligger bakom oss lite till? Det verkar ju som att Vita huset har liksom inte följt upp med någon slags information. Så det här är en spontan ingivelse från Donald Trump. Eller vad ska man tro när man begrundar dessa rader som sätter världen i gungning? Alltså, till att börja med är det ju ett otroligt långt tweet. Alltså, det här är ju nästan ett pressmeddelande där han verkligen går in och procentsatser och allt annat. Så det känns väldigt genomtänkt. Inte alls bara stundens ingivelse. Och det är därför jag tror att både Iran och det här är en del i imagebyggandet av honom som en riktigt tuff president. Han måste nu samla sina kärnväljare bakom sig. Sen ska han plocka alla andra också. Men just nu måste han visa sina kärnväljare att han är den tuffaste president som någonsin har suttit i Vita huset. Och han kan läxa upp både iranier, kineser och vem som helst som kommer i hans väg. Vi såg Kinabörsen och den kinesiska yuanen dyka. Och i nästa graf ser vi samma rörelse på Kinabörsen, men ett Wall Street som sagt var på all time high. Så sent som i fredags. Nu verkar terminerna inleda med 2 % nedgång ungefär. Stormig vecka, eller hur ska man se på kommande dagar? Det lär det nog bli, det tror jag. Det finns alla förutsättningar för det. Därför att det har inte funnits ett moln på börshimlen på ett bra tag nu. Så det är klart att här seglar det upp ett ganska snabbt. Det finns väl alla förutsättningar för att det dyker upp fler moln också. Så att det tror jag.
Och här ser vi att det är Kina som straffas. Men du har med dig en graf, Peter, som visar på exportutbyte för Kina och USA. Och där är det faktiskt USA som kanske drabbas hårdast. Den här orangea kurvan visar ju då exporttillväxten, eller snarare fallet i exporttillväxt som USA har. Och det är ju rätt dramatiskt. Medan det inte alls samma dramatik i Kinas exporttillväxt då till USA. Utan där är det betydligt behändigare. Varför är det så? Min slutsats är att USA levererar slutprodukter till kineserna som de kan välja bort. Och välja bort ganska snabbt. Soja har nämnts flera gånger som en viktig basvara som de köper från USA och som de numera köper mycket mer av från Brasilien till exempel. Medan amerikanerna, de har ju långa kontrakt, underleverantörskontrakt, inte minst på elektronik men på väldigt mycket annat. De har långa överhuvudtaget produktions- och leveranskontrakt. De ändrar man inte på i det korta perspektivet. Så därigenom så påstår jag att kineserna sitter i amerikanska produkter, så att de amerikanska företag bara ska ha någonting att sälja så måste de köpa innanmätet från en stor del av det i alla fall från Kina. Och därigenom så straffas alltså den amerikanska exporten mycket värre än den kinesiska exporten till USA. Det är min slutsats. Det här tror jag är en del i att han i januari gick ut efter det här dramatiska fallet i Standard & Poor's på 20%, som är väldigt mycket. Att han gick ut och helt plötsligt började skicka signaler om att förhandlingarna med Kina, det gick alldeles utmärkt och det var en god anda och så vidare. Och kineserna svarade ju att vi ser inga förändringar, alltså vi fortsätter att förhandla, men vi kan inte påstå att det är vare sig bättre eller sämre idag än vad det var för en månad sedan. Så där började han skicka ut positiva signaler. Då hade han en halv börskrasch i bagaget som verkligen tyngde honom. Plus att det då kommer statistik som visar att det är amerikanerna som förlorar mer på det här än vad kineserna förlorar. Då är det ju dags att komma till förhandlingsbordet. Precis, för det känner ju han såklart till. Så han kommer väl vilja lösa handelskonflikten sen. Trots allt ändå. Ja, jag tror inte jag sitter på unik information. Alltså, det tror jag inte. Utan i det här läget nu, att det är all time high tror jag är betydelsefullt. Då vågar han gå fram. Om du tappar 10% från all time high så är inte det samma sak som att tappa 10% ytterligare från all time low, om man säger så. Va? Om så det därför... inte smäller i det här. Nu ska vi se något läskigt, Jocke. Kolla vixen. Ja. Vixen har ju handlats ner otroligt mycket i förra veckan. Det har varit en snackis, framförallt på Wall Street, att man spekulerar. Många hedgefonder tar negativa positioner. Man spekulerar att vixen ska fortsätta ner. Det finns inte ett mål på himlen. Och så smäller det till så här. Mm. Finns det risk för liksom efterdyningar att det här ska få någon form av oförutsedd? Det var en ledande fråga. Ja. Nej, men så är det ju förstås. Och det är väl alltid så. När det varit... Har det varit en lugn period, då kommer en stökigare period. Och det finns väl alla ingredienser för att det ska kunna bli lite stökigt också, helt klart. Inte minst handelsoro, men det finns annat också. Så att det är klart att det, och sticker den här iväg, ja, det fick ganska stora konsekvenser sist. Mm. Det var till och med vissa fonder som fick stänga, som klappade ihop. Så att det är klart, viss dramatik skapar väl det här VIX-indexet. Och vi får väl se vad det här tar vägen. Men nu har det varit så här lågt en ganska lång period faktiskt. Egentligen så att har varit på historiskt låga nivåer, så att det är väl inte oväntat att någonting händer som gör att det tar fart igen. Och det finns andra orosmoln som du också ser. Ja. PMI och börsen ska vi titta på. Verkligen. Och här har börsen rusat, men konjunktursignalerna hänger inte riktigt med. Och då är det så här, jag är ju killen som aldrig ser mörka moln på himlen. Och här har jag ett då faktiskt. Och jag är lite pessimistisk. Jag brukar vara den ständiga optimisten, men här är väl en sån sak som man kommer fokusera på om vi går in i ett mer oroligt börsklimat. Och det är PMI-siffror som inte alls har hängt med börsen då, utan de fortsätter ju att vara riktigt riktigt svaga, och de är ju framåtblickande, det är undersökningar, och det är klart, blir det också mer oroligt kring handelsavtal och så vidare, då kommer ju inte de här PMI-siffrorna bli snyggare direkt. Så att, nej, det är någonting som jag tror investerare kanske börjar fokusera på. Att, nej, vänta här nu. Det kanske inte har hänt så där jättemycket. Vi är fortfarande i rätt svaga siffror, svaga konjunktursignaler. Och då är det förstås någonting att ta fasta på. Då. Vi har en svensk variant på samma graf. De svenska verkstadsbolagen brukar gå hand i hand med internationella inköpschefsindex. Men så är alltså inte fallet nu heller. Precis samma dynamik. Peter, ska man bli orolig över verkstaden framgent?
Alltså, om jag lägger konjunkturpusslet så måste jag säga, och även väger in då de här resultaten som vi har fått som vi ska prata om ett tag, så säger jag inte jätteorolig för konjunkturen, men det finns väldigt konstig statistik som inte alls hänger ihop med de resultatrapporter jag har suttit och tittat på under de senaste veckorna. Men jag är i grunden inte jätteorolig för konjunkturen, och det beror på att det är fortfarande i kontinentaleuropa och i Sverige och i de flesta länder extremt låga räntor. Och för att konjunkturen permanent ska knäckas så måste det styras enligt min analys av stigande räntor. Därför när räntorna var på väg och var över 3% på tioåringen i USA, då kände jag en betydande oro. Sen så har det hänt som har hänt, och när det har kommit ner rätt väsentligt, ner till 2,5 tror jag det är och så vidare, då är jag inte lika orolig. Och den svenska räntan, ja, den är ju en av de största plusfaktorerna i hela aktieekvationen, för att var ska man göra av sina pengar som institutionell förvaltare om man inte lägger dem på börsen. Alltså, det är, så att ur det perspektivet, räntorna talar i grunden för att konjunkturen kan få någon dip, kan få en sättning här och där, några PMI som går ner. Men underliggande trenden skulle jag ändå bedöma är stark, och det är faktiskt också vad verkstadsbolagens rapporter visar. Mm. Vi tar en titt på dagens rapporter. Ja, det har ju verkligen kommit i skymundan idag, men vi har faktiskt fått några rapporter också. Satellitbolaget som vi pratade gott om i Börslunch här tidigare har stigit 4% på dagens rapport. De ska få en ny vd inom kort. Vi kan väl också notera att Backafrost, alla Börslunch-tittare älskar laxbolagen, men de har ju sett dyra ut. Det går inte dåligt för de andra laxaktierna, gjorde en snabb sökning, men Backafrost backar. Men dagens stora bolagshändelse i ett mindre bolag får väl ändå sägas vara Oscar Properties. Vad är det som händer? Nej, vi har 3 minuter på oss att svara om vi är obligationsägare. Därför att just idag så ska obligationsägarna svara om de godkänner den här villkorsförändringen i obligationen. Det kräver att 75% svarar ja för att det ska bli av. Och det är ju egentligen Oscar Properties framtid ligger och vilar på att det går igenom. Eller i alla fall Oscar Engelbergs framtid i Oscar Properties, skulle jag vilja säga, snarare bygger på att man får förlänga den här obligationen. För annars blir det riktigt, riktigt tufft, för den går snart i förfall annars. Men vilket är ditt råd? Ska man förlänga om man har den här obligationen? Ja, du har ju då 2 minuter på att ändra dig, men jag tycker ju nej då. Jag tycker att man faktiskt som obligationsinnehavare här så ska du se till att få tillbaka dina pengar mer än att se till att Oscar Engelbert blir kvar i sitt bolag. Det är inte så intressant. Och i det här fallet så tycker jag att nej, du tjänar på att tvinga fram en ny emission i det här bolaget så att bolaget stärks upp. Och så får du helt enkelt när obligationen går till förfall i september som den ska. Och jag tror att det finns goda förutsättningar att få tillbaka sina pengar där. Om man är aktieägare också då, hur tänker man då? Då är det ett betydligt tuffare alternativ, för det kommer kräva en rejäl utspädning i det här bolaget för att få till det. Och det kommer innebära att är du inte med där, då kommer det ju in, det kommer komma in en helt ny storägare i sådana fall sannolikt, för att det ska kunna bli av. Så som obligationsägare, nej, då skulle jag tacka nej till det här och helt enkelt begära in de här pengarna. Ska man aktieägare så är ju det här en svettig, oavsett vart det här tar vägen så kommer det vara svettigt att vara aktieägare i Oscar Properties framöver. Det kommer det vara. Vad säger du, bottenfiske, ja eller nej? Jag skulle vilja se signaler från huvudägaren själv att han är beredd att göra en ny emission, stärka upp kapitalet, bidra till det innan jag skulle våga bottenfiska i det här bolaget. När kurser har fallit så mycket som de har gjort i det här fallet så är det tyvärr inte någon köpsignal, utan det är en total paniksignal. Den paniksignalen enligt mitt sätt att se kan bara förändras om huvudägaren tydligt och rakt säger vad man vill och går in och stärker upp kapitalet tillsammans med andra aktieägare. Om man sen blir utspädd och inte kan vara på de nivåer man haft tidigare spelar mindre roll. Det är otroligt viktigt att den som sitter inne med bäst information har fattat alla besluten också är den som går i bräschen för en rekonstruktion. Annars går det inte. Så nej, jag vågar inte bottenfiska i Oscar Properties med mindre än att jag ser att huvudägaren är med på tåget.
Så follow the leader, med andra ord. Nu ska vi titta på rapportsäsongen. Då. Det brukar du sammanfatta när den är över. Vi får se om vi får några paniksignaler där. Då. Ja. Det tycker jag inte, för det är ganska glada signaler, eller hur? Ja, nej, det blir inga paniksignaler från den här rapportsäsongen. Det här visar då när jag summerar vinsterna i de 40 största börsbolagen ungefär att det växer. Det har växt 5 kvartal i rad. Det finns naturligtvis en hel del valuta, positiva valutaeffekter i det här. Det finns också att Ericsson ibland har brakförlust och sen så har de det inte. Men då kan vi gå till nästa kurva. För där har jag rensat bort såna här effekter från stora och små bolag och så vidare. Men det är fortfarande stora bolag. Och då kan man se att jag tror vi är uppe i 24:e kvartalet i rad eller någonting sånt av stigande vinster. Och det är en ramstark period. Det här diagrammet visar. Fortsätter att vara där. Alltså. Håller du med, Jocke? Du är orolig. Men vi har ju ändå en stark rapportsäsong bakom oss. Nej, jag håller med, absolut. Jag tror att kortsiktigt kan vi absolut ramla in i en riktigt turbulent period. Men rapportperioden visar ju att det är fortsatt stabilt. Vi har en tråkig gäst. Ja. Jag håller med oraklet bredvid mig här. Men det gick mycket bättre än väntat. För att, man hade ju inte väntat sig såna här vinster. Ja, och det kan vi se. Vi har haft 2 kvartal. De senaste 2 dagarna har det gått sämre än väntat. Vi har legat och varit för optimistiska. Vi har trott på en 11-12% vinstökningstakt. Det har landat någonstans i trakten av mellan 6-8%. Då drar vi ner nu till det här kvartalet. Och inte minst gör vi det i skenet av att kurserna rasade under 4:e kvartalet. Det gör alltid analytiker lite osäkra. Och då kan vi också se här att vi har en väldigt bra period. Om man tittar på försäljningstopline, alltså i resultaträkningarna på de här storbolagen, så har vi 6 kvartal i rad där man ganska ordentligt har slagit prognoserna för försäljningstillväxt då i SME Infront. Då ska man lägga till även här, valutan är en tung faktor. Alltså när vi har en dollar som har gått upp kvartalsgenomsnitt 13% i årstakt. Vi har en euro som har gått upp 5% och aldrig verkar sluta gå upp. Vi har ett pund som har gått upp 6%. Då ligger det mycket valuta i det här. Alltså om vi inte ska tjäna pengar på börsbolagen nu, som domineras ändå av exportorienterade bolag, då gör vi det aldrig någonsin igen. Alltså. Men hur ser det ut nästa kvartal då, tror du? Jag tror att det här fortsätter. Alltså, nu har vi den här konjunkturstatistiken, särskilt då de här inköpschefernas index som är en orosfaktor utan problem. Sen kan vi kasta in Brexit och Trump och Iran och alltihopa också om man nu vill verkligen oroa oss allihopa. Tittar vi på det som bolagen själva skriver, de som har någon typ av framåtblickande information, jag blir inte särskilt orolig. Sen kanske jag blir orolig i alla fall, för jag tycker inte alltid att företagsledare är de som har bäst grepp om när konjunkturtoppen är nådd, i ärlighetens namn. Men totalen, alltså, nej, jag är inte orolig för andra kvartalets rapporter just nu. Alltså. Avslutande reflektion, Jocke. Huvudspåret är positivt, men det finns, vi blir påminna om hur snabbt det kan vända. Eller vad ska man... Absolut, men också försäljningen kanske är svårt att öka för man når lite kapacitetstak. Men... Något som är intressant tycker jag. Volvo pratar med det väldigt tydligt. Några andra bolag var lite mindre tydliga. Men man kan också jobba rätt hårt i sin orderbok och plocka där man har bra marginaler. Volvo ökar i marginaler därför man jobbar rätt aktivt i orderboken med att se till att man säljer till rätt personer eller rätt kunder. Och det kommer man göra under Q2 på fler bolag. Jag tror att man faktiskt kan höja marginalerna lite. Dessutom verkar ju den svenska kronan ha lagt av och försöka bli stark. Så länge Riksbanken sitter och sänker värdet på den svenska kronan genom räntepolitiken så kommer exportorienterade placeringar vara det som vi föredrar framför mer inhemskt orienterade placeringar. Det blir verkstad som drar även nästa kvartal. Såvida nu inte Riksbanken helt plötsligt skickar upp räntan med 0,5% eller någonting sånt. Det verkar inte troligt, men det är det som skulle behövas för att den här mycket svaga trenden det senaste året på kronan ska vända. Alltså. Vi får tacka Riksbanken för rapportskjutsen. Alltså. Tack också till våra gäster och till alla er som tittat. Imorgon ska vi titta på läkemedel och life science. Det gör vi med Mattias Häggblom och Mikael Svensson. Häng med oss då 11:45. Ha det gott! Ha det gott!